Jaha, nu kan inte jag sitta där, för nu har ju det pissat där jävla hundskrället. Jag springer och vi gör ingenting. Ja? Ska hon bajsa också? Fan, jag skulle ha filmat att han springer. Sluta och filma då. Där kommer Allan. Det var inte alls några racerunder som jag hade sett fram emot. Alla ska skita. Filmar vi er små tjejer istället nu då? Åh, jag ser det. Stå still. Tackis! Titta in och säg hej till publiken. Det är tungt att springa i snön, alla. Åh, där kommer min tax. Där kommer min tax. Det här är det vackraste som finns, tror jag. Dobermannvalpen. Gud, vad slämmig han är i munnen.